som jag har lag i hela Sverige. 40 lag är ju i hela gång i Hockeyettan. Nu matchen igång med vitklädda Borlänge med pucken. Det är alltid intressant den här diskussionen om man har spelat match dagen innan, hur man reagerar på det. Här har vi då en Sorovski i aktion, Matteus, den offensive. Och sen är Pontus Karlsson som är en viktig spelare. Och där är Sorovski som skjuter, men skottet blockeras. Björkmans uppspel och sen nedlägg bara för att byta i de båda lagen. Men Matteus Sorovski byter som blir till en retur. Så när som Gabrielsson fick chansen och så får Valden igen då. En kvick spelare och så Dahlman som försökte hitta till Gabrielsson. Hålls kvar i zon av Damian Sorovski. Von Walden. Gabrielsson där nere. Studsar Sorovski som är i läget. Kan det bli skott som från Leo Rotz? Blev det och returen. Så försöker man vara där och slå in pucken. Nu får vi en utvisning. En tripping, va? Korrekt på nummer 13 i Borlänge. Tim Björkman. Det var otur, men det var inget att snacka om. Arlanda och Wings har väl haft lite mer pucken än så länge än Borlänge. Även om det inte har varit... Så la han bara ner pucken. Hedström fick aldrig någon riktig chans att avancera. Daner Hag då, vad hittar han? Bra passning. Ja, den gick in till Levsberg och så kan det bli skott här. Men det är utanför av Charles Eklund. Nej, Eklund, jo. Ja, visst. Bra, jättefin backhandpassning upp i mitten som öppnar upp hela spelet. Och Charles Eklund som till slut kan få. Det är två backhandpassningar rad och så Charles Eklund som får med en bra klubba av Leo Rotz. Alla har varit högerfattade, det har varit bättre. Han fick lite dålig vinkel. Fortfarande Eldsbergs gäng inne. Första kedjan i Borlänge. Leo Rotz tar pucken men Eldsberg tar hand om den istället. Och så försöker Eklund hitta sin kompis. Där gick inte den här gången. Blir ett utlägg istället att åka på i full fart där. Vänder spelet snabbt. Skott utanför Björkman. Rasmus Larsson där, vars farfar var en väldigt duktig hockeyspelare. Kallades för Lilltumba, han heter Björn Larsson. Och Leon Kadej, tre mål har han gjort den här säsongen. Låser han pucken fint, sekunderna tickar på. Bra jobb av Kadej, det fick han nog en 10-15 sekunder att gå. Von Walden tacklas korrekt av Björkman. Så har den där utvisningstiden gått. Det var ungefär samma som det förra. Nära. Ja. Men det är nära att bli farligt. Det är inte nära mål möjligen. Här kommer Von Walden. Han är kvick som skjutsingen. Skjuter ett skott och returen blir under klubban hos Oliver Norgren. 13 matcher har han spelat. Han har en räddningsprocent på 89. Jag vill säga också apropå att Friberg får alla de här passningarna över från Pontus Karlsson. Jag tror det känns som att Borlänge fokuserar mer på att ta bort den höga killen i mitten snarare än genomspelet. Leo Rotz går på skridskon på Emil Lotström. Wings har ju haft ett övertag i matchen också beroende på de här två utvisningarna förstås. Men det är klart övertag i spelet så här långt. Slår han bara ner den djupt i zon från Walden eller hade hoppat på det. Den passningen var klart bättre. Och så ingen våldsam. Nej då, okay. Var hård men det var ingen fara. Nej. Pontus Karlsson får en lättare crosschecking över njurarna. Det ingår i hockeyn. Rotsten spelade ut pucken. Så det är Matteus. Nej förlåt, Damian Sorovski som spelade pucken. Får han med sig den där Larsson. Han kämpar till sig pucken men inte med hela vägen. Rotz till just Larsson. Kommer han lugnt där? Inte riktigt. Ungefär samma storlek som
farfar hade som hockeyledare. Han var lite liten men kvick och rapp med klubban. Offside! Offside! Skulle ha spelat i 20 mot Surahammar hörde jag. Men blev avplockad ur truppen för att hoppa in här när Linander åkte och sydde. Se om Linander kommer tillbaka. Det antyddes det av David Lundmark som är tränare. Spelar han in pucken till Holborg så fattas det en back han var och bytte så det var tomt. Han kunde inte passa till högerbacken. Och här går undan. Bra skridskåkning. Om jag såg rätt så var det Rotsten nummer 47. Ja, det var backen. Han är fin skridskåkare. Och då byter och då var ingen vänsterback framme. Och kunde hålla kvar pucken. Lundberg. Slår ner en zon i alla fall. Är det ingen riktig ordnad anfall ifrån Borlänges sida? Nej, de gör sporadiska påhälsningar bara. Var touch på pucken av Irenius. Bäckehag räddar upp situationen. Falk